Följ något här. Förlåt, vi försöker dubbla i den. Filmar du nu, James? Filmar du nu? Lille! Bära han fast. Vinnar du mot den! Steg! Kom igen! Bra steg! Bra steg! Bra steg! Ut igen! Bra gutter! Riktig sida! Vakten! Halle! Bra linja! Bra jobb! Chris! Chris! Ja, det är bra Christian! Syn! Bak, bak, press!
Bra Robban. Ta ner! Hej! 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 Hej!